Då har jag demonterat det gamla bordet i Tyra Plåtes. Och ska plocka bort plastdetaljerna. Och de här krokar ju på. Det är den gamla skivan. Och tillsammans med den satt ju denna under. Vi tyckte att bordet var för stort helt enkelt. Då kommer jag använda bara den där. Men istället den här då. Vanlig likfog. Så vi kapar. Och sen rundar jag av. Och fixar lådan lite med det där. Ska vi se. Och så håller vi det. Och se om det står emot kyla och värme. Det är stor risk att det spricker. Men då har jag det gamla bordet kvar. Så vi ska testa det här i alla fall. Så brukar jag vänta en timme, lite drygt, första hållningen innan jag torkar av det. Så det suger in ordentligt. Och där står tills imorgon. Och då slipar vi med 400 papper och sen oljar vi igen. Det här var också en stor anledning till att vi bytte. Nu känner jag att det bara samlar skräp där. Det här tror jag kommer bli perfekt.
för vi sitter ju och äter så här jämt. Det tror jag blir jättebra.